välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Alltså jag har en riktig skitdag idag. Jag känner mig själv väldigt bra och jag vet liksom, alltså jag vet precis hur dagen börjar om jag liksom mår dåligt en dag. Och idag är en sån dag. Jag ville liksom inte ens gå upp ur sängen. Men jag har gjort det ändå. Har gjort min hudvård. Det är Sebbes födelsedag idag och jag hade ju planerat att jag ska baka typ en liten tårta till honom. Egentligen, jag vill inte göra det längre. Alltså idag, jag vill bara typ ligga i sängen, stirra in i en vägg. Och det är vad jag vill göra idag. Men liksom, jag vill ju inte förstöra. Men Selma! Varför måste du välta den hela tiden? Det är så jävla onödigt. Nu spiller Selma ut vatten på hela golvet och det hamnar under soffan. Jag kan inte flytta på soffan själv för att vi har Sveriges sämsta jävla soffa. Den väger typ 200 kilo. Och den är så jävla låg så man kommer inte in med någonting under. Alltså jag hatar min soffa. Så nu är det fullt med vatten under soffan. Så nu kommer golvet bli förstört. Det är liksom så här. Hunnit in här under och det går liksom inte att få bort det. Och jag kan inte flytta på soffan för det enda sättet att flytta på denna soffan själv är om man drar den. Och då repar jag hela golvet. Ska du hjälpa till? Du är duktig Siri. Ja, då är det jag som redan hunnit få ett sammanbrott den här dagen. Precis gått upp på sängen, bra. Jag ska bara gå ut i köket och se vad vi har för grejer. För att jag tror inte vi har allt som behövs för att göra en fucking tårta. Och alltså jag orkar verkligen inte gå till en affär idag. Inte överhuvudtaget. Hur funkar det? Jag bara använda lingonsylt. Vi har ingen sylt. Men dock så har vi både hallon och jordgubbar i frysen. Så jag kan ju koka äggen sylt. Jag behöver ju sån här, vad fan heter det? Mason. Jag vet inte hur man gör det. Mjölk, strösocker, majsstärkelse, äggulor, vaniljsocker. Okej, men då har jag så att jag kan göra tårtjävlen utan att lämna hemmet. Så dagens mål får bli att göra den här jävla tårtan. Och sen... Inga andra måsten. Alltså jag ska inte göra så jättemycket för att jag ska bara göra en liten tårta. Så jag tänkte att jag ska skära ut. Ja. Så att det inte blir så mycket. Typ att det bara blir en sån här tårta så här. Åh, alltså jag skulle ju köpa sånt här. Jag tänkte att jag skulle köpa så här pyntgelé. Så jag kunde skriva på tårtjävlen. Vi får skita i det. Och sen har jag typ ingenting att toppa tårta mig heller. Och sen kommer det bli skitful. For the dumb, billable links at the top disguise as functions. So they link. Jag har lite problem för att jag har bara 4 ägg. Så jag... jag tänker att om jag minskar på sockerkaksmeten. För det ska vara 3 ägg. Men då blir det ju 1,5. Och sen till vaniljkrämen. 2 stycken äggulor. Då räcker det ju. Jag tror bara jag behöver ta halva. Halva den. Eftersom jag bara ska göra halva receptet så tänker jag att den här kanske är en bra storlek. Så att den blir lite hög. Det är typ det bästa jag kan hitta. Jag har inte så många så här små former. Hur fan tar man 1,5 ägg? Åh nej, nu tappade jag hela ägget. Fuck. Kan jag ta 2? Alltså jag tar 2. Så tar jag bara lite mer av alla andra ingredienser. Alltså det här är anledningen
Det här är den stora anledningen till varför jag är dålig på att baka, för att jag improviserar. Och det kan man inte göra med bakning, för det blir inte bra. Åh gud, det kommer gå till helvete. Vi får se hur det blir, jag hoppas det blir bra. Annars kommer jag fan börja gråta. Det står 3,5 deciliter vetemjöl. Vad fan blir det? 3,5 delat på 2. 1,75. Okej. 75 typ. Fast just det, jag tog ju lite mer. Så jag kan ta typ 2 tror jag. Typ så. Bakpulver, 2 teskedar. Då tar jag typ en och lite till. En och en fjärdedel typ. Man kan välja själv vad man vill smaksätta med kardemumma, rivet skal eller vaniljsocker. Jag tar vaniljsocker för det passar bäst till, alltså, resten av tårtan jag ska göra. Men det står inte hur mycket man ska ha. Jag tar en tesked. Det borde väl vara bra. Så ska det här i äggen. Sen så ska man koka upp mjölken med matfettet och rör ner. Fan, jag har typ ingen ren kastrull. Jag har denna jättestora. Typ en deciliter. 50 gram smör. Men fan, jag ska halva ju. Ja. Typ. Och lite mer. Vad är det? Hej? Hej, kan inte ni frakten? Ja. Alltså jag tror mitt val av form var dåligt. Satan. Kan jag ta en pajform? Tror det blir bättre. Det kokar det här. Eller? Jo. Men det är bara ena kanten som kokar. Då häller vi i detta här. Nu tror jag att det är bra. Så tar jag pajformen istället, för att jag tror att det blir lättare för mig att göra, alltså, de här små runda bitarna om den är i pajformen. Herregud, är du döendes? Ja, du är nog det. Ska du titta? Kaka. Sockerkaka. Så här ser det ut nu. Vi hoppas på det bästa. Nu ska jag bara läsa vad det står. Grädda kakan genast i nedre delen av ugnen 35-40 minuter. Jävlar vad länge. Eftersom jag inte har någon sylt hemma så får jag ju försöka göra egen sylt. Har aldrig gjort. Men jag har en sak. Jag har så här syltsocker. Så då ska du ändå vara... Gör din sylt på några minuter, så relativt enkelt. Nu, alltså här är ju typ så här, man ska ha 1 kilo bärfrukt. Det kommer jag ju inte. Ja. Jag tror bara jag så här får... jag får improvisera helt enkelt med det här. Vi får se hur det blir. Jag tänker att jag kanske också ska blanda sylten med gräddet sen, så att det spelar inte så stor roll om det liksom blir bra eller inte. Jag har lite så här frysta bär, så det är det jag tänker att jag ska använda. Alltså jag vet inte om Sebbe tycker om hallon eller inte. Alltså jag för mig att han gör det. Alltså jag kommer inte ihåg någonting om människor. Sorry. Och sen då jordgubbar, det vet jag att han tycker om i alla fall. Åh nej. Alltså nu har jag varit dum i huvudet, jag satte ingen... jag satte inte på klockan när jag satte in kakan. Helvete! Fan! 35-40 minuter. Okej, jag satte den på 30 minuter nu. Det borde... Jag vet inte. Helvete! Eftersom de är liksom frysta så tänker jag att jag så här... alltså... de får tina här i först och så typ krossar jag sönder dem. Och sen häller jag i lite syltsocker.
Så nu ser det ut så här. Det ser mest ut som typ mos. Så nu tänker jag att jag bara häller i det här syltsockret. Jag vet inte riktigt hur mycket jag liksom ska ha. Vi kör typ 4 teskedar. Kanske lite mer, för att man ska ha ganska mycket när man gör. Man ska ha mer socker än frukt. Så lite till. Så ska det koka i 3-5 minuter. Nu hoppas vi att den här inte spricker. Så då har vi sylt här. Nu är det dags för vaniljkrämen. Så jag har diskat kastrullen och så ska jag hälla upp mjölk, strösocker, majsstärkelse och äggulor. Man ska bara ha svag värme, för den får inte lov att koka upp, utan man ska bara svag värme, röra runt hela tiden tills den har tjocknat. Och så ska man ha i vaniljsockret. Jag tror inte det var så här lätt att göra vaniljkräm, kolla. Varför har jag köpt färdig? Eller sån här majsena, när det är så här enkelt att göra det. Alltså det har ändå varit lyckat än så länge, vaniljkrämen blir bra. Det ser ändå ut som sylten är helt okej, jag ska sätta in den här i kylskåpet också. Alla ingredienser ska ju vara kalla när jag väl sätter ihop det. Tårtbottnarna ska ju även få svalna också innan jag liksom håller på med dem. Klockan är 12 nu, så jag tänker att allting typ får svalna i typ 2 timmar. Och när de 2 timmarna har gått så bygger jag ihop tårtan nästan helt, alltså alla ingredienser som ligger på tårtbottnarna. För att oftast vill man ändå låta det stå typ ett dygn, så att degen liksom suger åt sig det, så att det inte blir så torrt. Och sen så tänker jag, precis innan Sebbe kommer hem så klär jag tårtan. Så blir det nog jättebra. Jag hoppas bara att själva tårtbotten, smeten, eller kakan, blir bra. För att jag glömde ju sätta på timer, så jag har ingen aning egentligen hur länge den har varit inne. Och sen så höftar jag ju receptet lite, så man vet aldrig om det, den kanske är flytande när den kommer ut. Jag ska bara kolla. Ja, men alltså den är inte kladdig, så jag tror nog att den är färdig. Jag tänkte sätta mig vid datorn lite, så tänkte jag använda denna stolen. Men det blev lite svårt. Hej lilla flickan. Ligger du här och sover? Jag tänkte att jag skulle spela lite för att fördriva tiden fram tills allting har svalnat. Jag hade behövt äta lunch snart också. Klockan är 12:30. Det är City Skylines som jag spelar nu. Nu har klockan hunnit bli 2, så jag tänker att jag ska försöka sätta ihop tårtan nu. Hi kaos. Jag vill ju ha någon rund form, så jag ska se om jag kan hitta någonting som är en bra storlek. Typ denna är ganska bra, men jag behöver bara diska den först. Ska vi se. Om jag typ trycker ner den här bara. Oj. Fan vad den har fastnat i. Alltså. Åh, jag klarar inte sånt här. Okej, här är en liten bit. Okej, 2 bitar. Sen är det lite kanter kvar, men det kan man ju ha till annat. Jag ska försöka skära de här i mitt. Den. Känns inte som det är det lättaste, alltså. Det är ganska löst. Alltså allting bara går sönder. Jag tar en liten tallrik. Ska jag lägga
den så. Jag typ så här trycker till den lite så man inte märker att den är sönder. Jag ska ta lite av grädden i denna skålen. Typ så kanske. Och så ska jag ta sylten. Så tänker jag att jag blandar ihop det här. Så får det vara en del av fyllningen också. Så först så ska jag bara stryka på ett lager med sylt. Ganska så tunt lager. Sen lägger jag på den här vaniljkrämen. Bara brer på ovanpå. Den var väldigt fast. Och sen då den här grädden. Så har vi en typ söndrig, en till söndrig del. Så sylt på denna också. Jag tror inte det här blir en vacker tårta. Vaniljkräm. Ska jag försöka skära den här också. Utan att ta sönder den allt för mycket. Lättare sagt än gjort. På med den. Jag tänker typ lite vaniljkräm. Bara så här. Och sen så ska jag bara ta grädde runt hela. Så den här får åka in i kylskåpet nu och stå i några timmar. Nu är klockan faktiskt 16:30 och Sebbe slutar 16:30. Så han kommer vara hemma typ vid 17:00. Så jag ska börja klä tårtan nu. Vi ska bara ta vad heter det? Ljus. Vi har lite så här blandat här. Men jag såg igår att jag hade en liten påse med ljus. Så jag tänkte att jag typ skulle sätta ett ljus i mitten bara som sticker upp. Ser lite roligare ut. Så jag ska använda den här vanliga grädden utan bären i. Jag hade först tänkt att jag skulle ta, vi hade choklad. Och att jag skulle smälta det och sen skriva ut typ grattis med chokladen. På ett papper och sen när det hade stelnat lägga det på. Men Sebbe hade ätit upp chokladen. Så det blir inte så jävla lätt. Här har vi tårtan. Vi får hoppas att den är god i alla fall. Oj. Nu ramlar av en bit tårta. Varsågod. Vi får se om det är gott. Det vet jag inte. För jag har gjort allting själv. Vi hade ingen sylt i heller. Så vi fick göra så, sylt. Så det här kan vara den äckligaste tårta någonsin då? Ja. Det var en god tårta, det var ju jättebra. Tyckte du det? Ja. Tyckte du det? Jag tycker inte om tårta så mycket. Nej, för tårta. Det var en jättegod tårta då. Säkert. Vad fanns det i huvudet för? Jag gjorde egen vaniljkräm. Men vaniljkräm är väl typ av massankräm? Ja, alltså jag gjorde egen massan. Tårtan blev faktiskt ganska god. Sebbe tyckte den var jättegod. Vi åt också taco. Nu är jag mätt. Jag tänkte jag ska bara spela lite med City Skylines för att Sebbe skulle spela någonting på datorn. Och sen så ska vi spela Lego Star Wars igen.
Jag tänkte att jag bara ska fixa min hudvård lite snabbt innan vi börjar spela. Aj, Selma! Selma, kom! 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 Kom med! Kom då! Hon satte klorna i röven på mig. Hon ska ju alltid så här klättra på en ben och sånt. När hon vill ha uppmärksamhet, eller hur? Och det gör ont. Jag så här, har typ en innebrännare här på näsan. Sånt som Rudolf. Ja. Vad ska du göra där uppe? My apologies, sir. That Arthur unit has always been a problem. Uncle Owen's not going to be happy if I lose it. Det är lättare att starta bilen om man sätter i nyckeln. Åh, gud. Alltså, hur syns du i den? Titta. Jag är lite kortare än dig. Lite. Hej då. Nu ska jag ta på mig den här sovmössan som jag pratade om i förra vloggen. Och den här är faktiskt jättebekväm. Den sitter liksom inte så här jättetajt så att det gör ont. Men den är ändå inte så lös att den liksom typ ramlar av under natten. Så helt perfekt. Och man kan ju liksom ha långt hår med den också. Alltså här är mycket plats till hår. Så jag är jättenöjd. Det enda innan jag använder dem, tvättar dem. Alltså jag la dem i blöt i vasken. Alltså vattnet var typ svart. Så tvätta innan användning skulle jag verkligen rekommendera. Jag kan länka de jag köpte ner i beskrivningen. Nu ska jag ta och gå och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!